Cadê a oração dele que tenta cantar? É? Te voa? Vad är det först jag kunde göra? Vad vill du ha det? Jag vill åka någonstans. Mm-hmm. Vart då? Jag vill börja göra något. Good S&M experiences actually requires you always negotiate before you begin to play. Hello, my name is Siri. It's the first time I try this and